Innan den här videon börjar tänkte jag bara säga tack så jättemycket för 100 subscribers. Jag hoppas att, ja. Hej allihopa och välkomna till en ny video. Det är väldigt många som har frågat mig om jag kan göra en setup tour. Jag ska göra det för som tack för 100 prenumeranter. Jag är jätteglad för det. Så jag ska göra min setup tour. Så ja, det vi börjar nu med här är att så ser den ut. Den är ju väldigt simpel. Men vi börjar med min stol. Det här är min stol, det är Elite Gaming. Den ser ut så här. Och så kan man så snurra på den. Ja, väldigt simpel stol. Och det är så jag sitter. Och den kostade 800 tror jag från webbhallen tror jag var. Jo, det var webbhallen. Jo, webbhallen. Och det är från Elite Gaming. Sen fortsätter vi med här till mitt proffsiga gaming setup. Nej men alltså, ja, min setup. Och så här ser då den ut. Jag har en sån här liten gubbe här. Sån här man kan skaka huvudet på. Det är Poe från Star Wars. Står någonting här? Nej, står inte så mycket. Men det är i alla fall Poe från ja, Star Wars. Han har jag bara för lite snygghet. Sen har jag mitt tangentbord här. Som faktiskt lyser blått, som ni säkert ser i min, mina streams. Min kamera som hänger ner här och filmar mitt tangentbord. Sen har jag en vanlig Asus-skärm som kostade 1200 på Inet. Väldigt bra skärm. 60 fps. Mer, 1080p. Alltså den är väldigt vanlig, simpel. Eller jag tror den klarar 2K. Jag vet inte, 1080p eller 2K, jag vet inte helt. Sen fortsätter vi här med musen. Det här är, jag kan visa er exakt här. Om den kan försöka fokusera. Här, SteelSeries Rival 300 Black. Den här vet jag inte helt var jag fick den ifrån. För jag fick den i julafton. Eller på julafton. Men den är väldigt clean. Den, jag kan välja färg hur den ska lysa. Och det gör man på ett program på datorn. Men det står vilket program man ska ladda ner. När man, eller det är typ vanliga SteelSeries-appen. Och då kan du välja vad du ska ha för färg här på scrollen. Och vad jag ska för färg här på SteelSeries-märket. Och det är samma med tangentbord. Det är också ett SteelSeries. Och det här SteelSeries kostar tror jag 600. Den här. Ja, och den här kostade... Jag vet inte helt. Jag fick den av mina föräldrar. Men jag tror också typ 600. Men förresten, min Po kostar... jag tror typ... Han kostade tror jag 48 kronor på Teknikmagasinet. Han var så här rea... För några kostade 99, några kostade 48, nej 98 och sen några kostade 48. Och sen har jag här, det här är en annan skärm, det är en ganska dålig skärm. Som ni ser är den, alltså här spelar jag på. Och sen den här skärmen kollar jag liksom vad ni skriver i min chatt och sådär. Och att inte lagga på mina streams. Och den här har jag faktiskt fått av min pappa, den här skärmen. Och det är en jättegammal skärm som han använde... för jättelänge sedan. Så jag fick den bara. Och den fungerar. Jag tror den är typ 30 fps. Men alltså den fungerar. Och jag känner bara att det är onödigt att köpa en ny skärm. Om den ändå fungerar. Och jag vet inte alls hur mycket den kostar. Ni borde inte köpa. Jag tror inte ens det finns. Det är en vanlig Hyundai. Ni ser hur den ser ut. Liksom. Det är mycket cleanare. Det är konstigare liksom. Ja. Sen har jag mitt musmatta. Som är från Arashneid. Kallar jag det. Så här ser den ut. Jag köpte den på Teknikmagasinet för 400 kronor. Som ni ser så täcker den hela mitt bord. Så den är liksom helt perfekt. Så det här är märket. Den kostar 400 på Teknikmagasinet. Och till slut har vi mina hörlurar. De är Razer Kraken Pro.
Pro V2. Så som ni ser märket där, Razer och sen Kraken V2. Inte Pro, inte. Och de ser ut så här då. Det är samma, de här använder jag till, alltså den här är mikrofonen och den använder jag till nu mina streams. Men jag tror jag ska köpa en ny telefon. Eller telefon, mikrofon. Den här använder jag nu mikrofon till min stream. Så jag ska köpa en ny mikrofon, en stationär som typ så här har sån här som en ställning som är så. Men den här i alla fall, och det är Razer och man kan alltså dra ut den här genom att, alltså när man, så ser ni ser. Så kan man dra ut dem och prata, och det är de jag använder nu. Och sen kan man, som sagt, dra in dem igen. Så. Och sen har vi också min webcam som ser ut så här. Det är en Logitech som, om ni kan se nu, om ni kan liksom försöka få lite mer fokus här. Vänta. Så där kan ni se där. 720p står där i mitten. Och den köpte jag från, jag tror, oh, det var webbhallen också. Och den är ganska billig. Den kostar typ 250 kronor. Och helt enkelt är det så mitt setup ser ut. Här är min stol också som jag precis satt på. Så det här är då mitt setup helt enkelt. Jag ville bara göra en setup-video för att det är många som har frågat det. Min dator också. Just min dator. Jag glömde bort den. Så här. Min dator ligger här inne. Och det här är datorn. Den ser jättegammal ut. Alltså den ser ut som en gammal skrutt. Men, kolla. Den här datorn är proffsig. För att, kolla, det är ett skal runt om datorn. Som ni ser här är ett skal runt om datorn. Och det här skalet fick jag av min pappa för att han hade det till hans gamla dator. Och det här, det är skal runt om. Det är som att till min telefon, att jag har ett skal till min telefon. Det är som att det här är ett skal så att det inte, alla delar inte bara ska ligga lösa. Och ser hur smutsigt det är här inne. Men i alla fall, så att det är ett skal runt om och i den här datorn så, alltså i själva skalet har jag en proffsig gamingdator som klarar 4K, den är jätteproffsig. Och den ligger här i, så har jag också så här vanliga Xbox 360-kontroller. Så. Men de använder inte jag då. Men, eller de använder jag till PS4 och så. Men man, alltså, alltid när jag visar mina kompisar, bara kollar min dator, de bara, vad fan vad gammal den ser ut. Jag bara, ja men den är proffsig dator inuti, det här är bara skalet runt om. Så ni fattar liksom, ett skal till iPhone, den är, nu visar jag att de ser jättekonstiga ut. Och så bara, men telefonen är bra, bara att själva skalet ser fult ut, så... Det här skalet ser sjukt fult ut. Bara att det är en bra dator inuti. Plus att den här sladden från mina Razer Kraken V2 hörlurar är 2 meter långa. Och du kan ta bort den här nere. Kan du se att du tar bort den igen? Kan du dra bort den? Och så har du 1 meters sladd. Och med den kan du typ ha till telefonen och så. Så det är mitt... gaming setup. Tack så jättemycket för att du kollade. Hoppas ni gillar videon. Likea och subba jättegärna. Så får jag göra en ny special när vi får 200 subs. Tack så jättemycket. Hej då.